13,6 produkons kostnaden P av X kronor för att tillverka X-enheter kan skrivas. Vi har P av X är lika med AX adderat med B. Kom ihåg att den som är bredvid X är hela tiden k-värd. Så har K här motsvarar A och B motsvarar N. I formen är B kronor en fast kostnad och A kronor per enhet en rörlig kostnad. Bestäm den fasta och den rörliga kostnaden om P50 är lika med 4600. Så har vi om X P50 är lika med 4600. Eller om vi har en skriver i punktform där X är 50. Och I är 4600. Och P120 är lika med 8800. Eller som ni ser X är X där, så 120. Och sen 8800. 8800. Okej, vad ska vi göra? Bestäm B kronor och A. Så om vi har k-värde, använder vi a där, så vi har y sub 2, subtraherar med y sub 1, dividerar med x sub 2, subtraherar med x sub 1. Så om vi kan börja med den här, punkten menade jag, så har vi y-värde på den är 8800, subtraherar med 4600, dividerat med 120 subtraherar med 50. Så har vi. Jag går till min miniräknare. Så har jag 8800 subtraherar med 4600. 4200. Kanske ni ser det också redan. Dividerat med 70. Så den här blir 420 dividerat med 70. Det här är 6, så har vi 60. Vad är andra då? Kronor per enhet. Det är vår förändringsfaktor. Den här är vår rörliga kostnader. Och sen ska vi ta B. Så har vi P av X är lika med AX adderat med B. P av X kan vi använda vilket som, men vi kan använda den här punkten. Så har vi 4600, det är vår P av X. P av X, det här är vår Y. Eller P av X är lika med A. Multiplicera A, A är 60. Multiplicera med X är 50. Och det är med B. Så det här är fasta kostnader. 3000, addera med B, så om vi subtraherar båda led med 3000, så har vi 4600, subtraherar med 3000. Så fasta kostnader är 1600 kronor. Så om vi ska skriva här nu då, rörliga kostnader är 60 kronor per enhet. Fasta kostnader är 1600 kronor.